löser. Ursäkta, jag vill verkligen inte tränga mig på. Nej, utmärkt, gör inte det. Då hade ju saken varit... Alltså, det är så här att jag är polis. Och... du, alltså är det någonting som vi två är jävligt trötta på så är det poliser. Jag tror inte det hade gått. Ja, saken har varit glömd väl ändå, självklart. Och sen... Säg den här något. Därför att... ursäkta. Vad fan har du fått upp den här? Tack. Det här är en historia om girighet. Vad gör pengar och girighet med människor? Som en av replikerna var här inne i tagningen idag. Henrik säger, vi är jävligt trötta på poliser. Så var vi överens om från början, vi ska inte skriva snutar. Och då var tanken att vi skulle skriva förbrytare istället. Vi klarar att göra en timme förbrytarstory, men inte åtta eller något sånt där. Hur ska vi kunna förflytta oss genom hela det svenska samhället så att man visar brott på hög nivå i meningen machetförbrytare och låg nivå i meningen våldsförbrytare? Vad är det då som kan hålla ihop det? En polis. En avsatt polis. Och ett föremål, ett dyrt föremål. Eftersom det föremål kan stjälas så vandrar det genom samhället. Vi kan börja i klassen, så kan vi gå ner till underklassen, så kan vi gå tillbaka. Det ska vara guld, det ska finnas någon magi kring det. En antik talisman. Va? Där har vi. ثم كلا سوف تعلمون Talismanen är TV4:s nya stora dramaserie i åtta delar. Jan Guillou och Henning Mankell har skrivit manus. Herrarna medverkar även i serien i rollerna som sig själva. 64 personer medverkar antingen i form av en roll eller som sig själva. Etablerade skådespelare som Loa Falkman, Lennart Jäkel, Eva Röse, Shanti Rooney, Alexandra Rappaport, Per Mattsson, Filip Sandén, Johan Rabeus och Thomas Hellberg. Och så nya ansikten i dramasammanhang som Dogge och Agneta Sjödin. Vi ska följa med bakom kulisserna och se hur det gick till när jakten på talismanen skapades. Han är inte Wallander. För Wallander får alltid stryk och förlorar alltid. Han är inte Hamilton, för Hamilton får aldrig stryk och vinner alltid. Men ibland vinner han, ibland förlorar han. Jag tror att Walton är en person med väldigt mycket motsättningar i sig. Tystnad för repetition. Var ska du börja? Här är det väl ingen som tänker flytta? Nej, men... Nej. Vill ni vara så vänliga att omedelbart bära tillbaka det ni har tagit? Nej, nu går jag och ringer till polisen. Ja, gör det. De har ju säkert massor med tid över för oss. Jag hinner den repa sig. Tack! Inbrottsförsök, Tysta gatan. Ja, 19:10 här. Vi kör på det. Walton är från i början av scenen vanlig snut. Ja, 19:10 här. Vi har fått stopp på den här möbeltransporten vid hoppbacken, stora skuggan. Två man springer i skogen, vi springer efter. Fast han begår ett misstag och han får sona för det, så att säga. Ja! Ja! Walton! Walton använder allt för mycket våld mot en av de här inbrottstjuvarna. Då är det vårt ord mot två gamla kärringar med minnesförlust. Ni kan vara förvissade om att jag kommer att väcka åtal. Advokat lär nog minst en av er behöva. Så du är alltså inte polis längre, om jag har förstått saken rätt? Nej, du har förstått saken rätt. Poliser sitter inte i fängelsen. Arbetslös när du kommer ut. Skål. Walton får i uppdrag av Ulvan då, som Loa Falkman spelar, att leta reda på talsmålen. Det gäller ditt erbjudande fortfarande. Ta
Talismanen, ja. Ja, den vill jag gärna ha tillbaka. B. Ulvan är ju en drivande person i allra högsta grad. Det är ju han som ger uppdraget till att leta rätt på den här talismanen. Och sen kommer hela det här dominoeffekten på det hela. Alltså, ge mig fan på att det var talismanen. Vad sa du att det var? Skit i det du. Ta och träna för hovrätten istället. Så att sen är det alltid roligt att göra ett svin. 100 000 hit eller? Nej, du levererade. Under själva skrivandet var det två saker som blev viktiga. Serien skulle vara en resa i den undre världen och allt New Age-flum skulle undvikas. Rena var naturligtvis med den här talismanen att hålla oss så, överhuvudtaget så långt borta från all, så att säga, negativ typ av magi, alltså New Age och allt det här, utan det skulle vara något väldigt, väldigt konkret. Det var det ena. Det andra var att det här skulle bli en sorts odyssé genom ett Sverige som nog väldigt många människor inte vet att det finns. Alltså det som vi talar om, underjorden, som finns både där uppe och här nere på något sätt. Jag tycker liksom, det är ingen underhållningsserie på det sättet att det är liksom spänning eller dramatik för sin egen skull, utan det handlar om någonting. Det handlar om Sverige idag. Det var makterna. Hej. Hej. Vad menar du då? Ja, det ska du veta som sitter i Svenska Akademin. Ja, hästen leder och lägger av precis före mållinjen. Makterna, skulle Strindberg ha sagt. Jag får en talisman av en skummis och så har jag den ett tag och så ger jag bort den till en annan skummis. Men vad som händer de andra skummisarna vet jag inte. Jag tänkte som en litet tack för hjälpen bara. Och att jag verkligen uppskattar din diskretion. Den är självklar, men det här var väl intressant. Jag spelar Charlotte som är mäklare och gift med Olof som är en mycket rik äldre man som spelas av Lennart Gyllström. Har du sett det? Den fick jag tag på idag. Den är inte vacker. Hon har inte heller så mycket rent mjöl på sig. Det är ganska grovt mjöl där faktiskt. Claes Kurtisén är en representant för en riktig råkapitalist. Alltså det är det enda som han tycker är riktigt kul, så är det pengar. Han offrar sin fru och sitt barn och sina hus och sina hem mot att han får cash, mot att han får pengar, mot att han vet att han är rik. Handlingarna här är sånt som jag bestämt skulle avråda dig från att ha någon närmare befattning med. Jag tror att det här är en person som ägnar sig enbart åt sina pengar. Han kanske har någon kvinna. Det stod ett fotografi här så alltså. Antagligen var min fru. Hon var rätt snygg. Jag anlägger förstås inga synpunkter varifrån du har fått den här lilla guldsaken. Men om den har samma ursprung som övrigt material här så skulle jag nog inom den närmaste framtiden avstå ifrån att visa den på en badstrand eller sälja den. Tack, fint. Då är vi nöjda med det. Och koppa två kameratätare på Johan. Stanna! Han hamnar, kommer alltid ett steg för sent. Han är på jakt efter den här medaljongen. Jag letar efter ett smycke. Har du torska? Jo, det kanske man kan säga, men inte på det sätt som du tror. Alltid när brottet har hänt liksom, så klampar han in där och får smällar. Är du en sån polis som tror på tillfälligheter? Jag är inte polis längre. Nej, jag vet det. Men i alla fall, då kanske du är av den rationella sorten då. Och då hoppas jag att du har jävligt rationella förklaringar till varför du ilar ifrån mordplats till mordplats. We'll be right back.
På påskafton är det stor guldkväll i Bingolotto med 70 miljoner i potten och en lill babs. Och kom ihåg, guldkuvertet ökar dina vinstchanser. Sitt inte lottlös. Prova Kellogg's All Brand i 14 dagar och märk skillnaden. Och vinn 14 dagar i Kina. Läs mer på paketen. Vad var det? Hej. Förlåt mig. Hej kompis, ingen fara. Oh shit, alltså cool stor bil du har. Ja. Måste tanka varje vecka va? Ja, ungefär någonting sånt. Hoppas du tankar hos Björnen. Där kan du betala med ditt vanliga bankkort. Direkt vid automaten. Och ansluter du ditt kort får du dessutom skön rabatt. Jaha, okej, så det är inga mer rabattkort då? Precis, du lär dig snabbt mannen. Du får rabatt på bankkortet istället. Mastercard, Visa, Amex. Hos Björnen är alla välkomna. Du, Matte. Ja? Du passar verkligen i mossgrönt. Tycker du det? Ja. Det lirar ihop med dina ögon. Okej. Vill du låna eller vad? Det vore schysst. Får jag det? Ja, ja. Helt klart. Kanon. Jag är så besviken och arg på David. Sluta vara så här surfitter nu där borta eller lacka till på er. Jag är skitbesviken på gröna laget. Färdiga! Kör! I en värld av konflikter finns bara ett sätt att ställa saker och ting till rätta. Bara ett sätt att göra upp. Bort! Veckofinal i Camp Molloy. Ikväll klockan 9. Jag tror inte att min roll riktigt fattar vad talismanen är. Hon ser det som ett snyggt smycke. Jag tror faktiskt vi har honom. Kan du vara så säker på det? Han behöver bara ringa tips till snuten så vi kör där. Men det är väl lika bra. Men du skulle ha gjort det av med honom för länge sedan. Jag har ju sagt det. Du har ju tänkt på om vi avvecklar husvaktsrörelsen så har vi bara lagliga affärer kvar. Ja, så nästan på din kreativa bokföring, hörru. Skatteplanering, det är en medborgerlig skyldighet. Hon är en invandrartjej som liksom ser jag det som har brutit lite med sitt förflutna och försöker då klättra uppåt på samhällsstegen. Men egentligen tror jag att det är neråt hon klättrar. Hon har gängat sig med helt fel snubbe, Viktor, som håller på med koppleriverksamhet bland annat. Har du ett nytt halsband? Nej, jag vill se. Vilket vackert mönster. Vi försökte fylla casten med en dynamisk samling personer. För vi tycker att historien rymmer att det finns lite olika typer av karaktärer. Och då var det spännande att se utanför liksom, skådespelarkatalogen. Ja, vad var det om? Så du är Nisse? Ja, det är roligt va? Nisse från Manpower. Hegge är en skum advokat som är elegant klädd och sysslar med att ta hand om värdepapper som är så skumma att de inte kan visas upp på öppna marknaden utan måste smusslas ut på värdepappersmarknaden i London ett år senare. Om man efter dagens marknadsnoteringar så är väl det här ganska jämnt skägg 20 millar. Och då återkommer vi till den ständigt gnagande filosofiska frågan. Vad är marknaden? Vad jag tycker verkar vara det svåraste med att vara skådespelare, det är att lära sig läxan, alltså kunna replikerna. Så jag hade ju pluggat som fan och jag har ju bara några få repliker. Jag har inte varit med om en sån blandning och också en sån blandning mellan både amatörer och erfarna skådespelare. Anna! All right, baby! Oh. Titta, gud mamma! Rest. All right, kolla här, och grabbat 300 lax liksom. Flash! Säkert? Ja, det är klart. Serie 1, 2, 3. Ja, som Dogge till exempel som är med. Som kommer från en helt annan värld. Och i och för sig är van att stå på scen men inte framför kameran. Men som gör en underbar prestation i serien. Mm. Vad är det där? Det är en sån där flummamulett. Jag fick den av korsen. Hans borsa och tjackade i Chile.
Nästa grej som ska hit. Jag har alltid väntat på att få en förfrågan och göra någonting sånt där. Det har alltid för mig varit en liten dröm att få göra en skiva, en bok och en film. Du, igår var vi här hela kvällen och frågade, okej? Okay? Vem skulle fråga? Jag vet inte. Posten. Brevaren. Sotan. Vissa stunder är jag väldigt snäll och väldigt kärleksfull när det är med familjen och barn. Så. Men i andra stunder exploderar och blir något liksom... vilt, jag vet inte, som någon jävel faller i en och det tror jag inte är bra för hans del. Och det märker kommer vi se i talisman nu vad som händer om. Jag vet inte om jag ska gå in på det och berätta hela grejen, men det kommer ni märka. Vi måste snacka med grossisten. Ja, jag ska. Var ringer du någonstans? Efter taxi, ska vi annars komma härifrån. Taxi? Ja. Men är du dum eller? Såg du inte att vi just brände en bil? Vi skulle beställa en taxi hit. Vi ska åka tunnelbana som vanligt folk. Vad fan tänker du med mig? Vilken trött jävel alltså. Hörru du måste snacka med grossisten. Jag ska. Fan trött jag blir på er alltså. Hej, hej. Hallå. Hej. Står jag? Nej. Ja, nej, jag har en väldigt, väldigt oskyldig roll. Hörru du, det ringde en kille hit som hade hittat brev till oss i någon park. Jaha, det hoppas jag han slängde direkt i en papperskorg. Nej, det gjorde han inte. Han kom faktiskt hit med det. Det lär vara ett utkast på en historia som Gio och Mankel har skrivit. Ja, det var från början så stod det i replikerna, så stod det Siv, att jag skulle heta Siv. Men sen eftersom ingen säger mitt namn så blev det lite egentligen, men du kan ju vara dig själv. Det är ju liksom i TV4-huset och du kommer in där, så att du kan ju vara i egenskap av dig själv. Du kan börja köra ikväll. Jag vet inte, något lägg där det står att jag är taxichaufför. Ja, du kan. Ta det här och så petar upp plasten och stoppar in ditt eget kort. Ja, vad säger du? Jag håller med. Vad jag tror vi försöker göra, och det vi var väldigt överens från början om vi definierade det här, det är att göra en odyssé på något sätt genom ett Sverige, ett underjordiskt Sverige som nog väldigt många människor inte känner till. Jag tyckte att det var en spännande idé med den här, just en sån här symbol som följer människor, som man inte kommer undan. Det finns något, det är någon saga i det också som man har lagt in i ett modernt. En modern historia runt. Att se ett samhälle i brottets spegel är ett av de mest effektiva sätten att berätta en historia. Det är en jättegammal tradition. Jävla gubbjävel. Skjut! Jag tror att det verkliga Sverige är ett samhälle där det finns människor som i hemlighet flyter ovanpå och tillskansar sig stora fördelar på andras bekostnad, och det vet de flesta inte om. Brottets lönsamhet i Sverige då har förmodligen inte varit så hög sen kanske innan Gustav Vasa enade Sverige. Jag menar, det är väldigt lönsamt att begå brott idag. Det är så oerhört lätt, och det är så få som åker dit. Och det sker varje dag, det sker just nu. Någon som sitter och flyttar några miljoner som bara försvinner. Det är liksom författaren som har ett socialt patos och ett socialt engagemang, så det är en slags bild av Sverige idag. Det finns naturligtvis en gemensam nämnare, en slags röd tråd i den här berättelsen. Och det är att den handlar om girighet. Alltså girighetens förbannelse. I ett bra samhälle, då är sparsamheten en dygd. I ett dåligt samhälle så är girigheten inte längre sedd som en dödssynd. Och både du och jag vet att girigheten är fördömt dominerande i Sverige idag. Där solidaritet och allt sånt är satt helt på undantag. Det tror jag är själva grundbulten i talismanen. I talismanen vävs saga och verklighet ihop. Gio och Mankell har inte bara skrivit in sig själva i manuset. De spelar även sig själva i berättelsen, som sagt. Men det här med filminspelningar, det är ingen söndagsutflykt, vilket både Gio och Mankell snabbt blev varse. Ska vi ha det åt det här hållet eller åt andra hållet? Vad säger du? Menar du att han skulle komma in så? Ja. Dumpa brevet och går. Nej, nu kommer en man med ett brev här. Det går inte. Ja, det är svårt att ta miste. Tja, skjut fest. Har du någon brevbord? Ja, vi har ju med oss en egen brevlåda. Här håller vi till. Yes.
Jag tog med ett par mörka glasögon. Att arbeta med upphovsmännen har väl alltid sina sidor såklart. Lägg den på. Förutom att lådan gungar var det bra. Jag var ju nära. Jag var så in i helvete nära. Du ska inte oroa dig. Jag kommer få tag på den. Om inte annat för att jag är rätt förbannad vid det här laget. Varför är det smycket så viktigt för dig? Det är kanske så enkelt att jag tycker att det är vackert. En familjeklenod. Var det något mer då? Nej. Fast jag är lite punk just nu. Okej, Walton, du får en chans till. Att filma hemma hos Jan Geo, Jan Geos manus, spelandes av Jan Geo, som spelar sig själv. Det är klart att det har varit extra krävande i och med att det är de som faktiskt har skrivit det här manuskriptet. Jo, då ska vi göra så att vi tar en bild inifrån och ut när ni kommer inte. Körande och hoppar ut. Tyst, tagning, kamera. Tyst, tagning. Koncentration. Varsågod och börja. Henning. Mankel spelar Henning Mankel och jag spelar Jan Guillou, det vill säga avsikten är då att vi ska spela så lite teater som möjligt eftersom vi inte är några skådespelare. Summa summarum av det är att enligt EU-rätten så finns det ingen säker ägare till den här. Vad är det för konstigt med det? Bara en dyr pryl typ? Jo, men alltså det är en dyr pryl typ som får mig att få gåshud. Alltså. För att det här är, det är saga som blir verklighet. Det är som om någon hade kommit med Aladdins lampa. Alltså tänk dig, Tors hammare. Någon kommer och lägger upp den här och säger, detta är originalet. Detta är verkligen Tors hammare. Jo, jo, jo. Det är sant. I helvete! Ner! Bort från fönstret! Det är ett viktigt led i förloppet att när den här stackars avskedade polisen Walton lirar omkring så ramlar han på mig och Henning. Jo, du har varit ute och arbetat här, heter jag. Mm-hmm. Ja. Jag hoppas vi inte kommer att störa här. Hela serien är ju skruvad. Sen är det också roligt att Mankel och Gio lämnar ut sig själva i sin egen genre, tycker jag. Att de vågar ironisera över det som de själva jobbar med. Det enklaste är att jag säger någonting. Och sen... Vi är ju professionella jägare av bra historier. Vi upptäcker ju snabbt att det här är en jättebra historia. Den ska vi göra tv-serier av. Alltså, om du hör så är det en fruktansvärt bra historia. Men alltså, en timmes avsnitt och så skriver vi vartannat. Ja, det var min tanke. Det som jag tänkte på när jag regisserade dem för första gången, det var just det här, den bilden som jag har utav Gio och som jag har utav Mankel, utav två tuffa grabbar. Som är väldigt självsäkra i de situationer som de hamnar i, deras intervjusituationer. Den bilden blåstes bort totalt på sättet för att där var de, precis som alla andra, fanns en nervositet för kameran och sådär. Tack, jättebra. Och det sa ju till och med Jan själv till mig att hade han vetat hur jobbigt det skulle vara och hur många gånger man var tvungen att ta om, då hade han nog aktat sig för att skriva in sig själv så mycket i alla fall. Det är inte frågan om att spela en roll, det är att vara sig själv. Jag menar, jag är här, jag sitter i mina egna kläder och jag säger saker som jag skulle kunna ha sagt till människor jag kunde ha sagt det till. Så att det är ju inte från någon skådespeleri, utan det är från att försätta sig själv i berättelsen, och det är ju inte heller helt ovanligt att författaren är synlig i en text. Skillnaden är den att när vi talar med varandra i vanliga fall så får vi inte tugga om så många gånger. Nej, det är skillnaden. Tack! Då har vi väl 1200 tagningar på den här scenen. Vi kommer att klara oss. Ärligt talat, vad handlar det här om? Ärligt talat, jag vet inte. Det sägs att den där är extremt värdefull. Ja, jag tror att den får otur med sig, på riktigt. Ja, då tror jag att du har blivit tok. Ja. På riktigt. Men det är ju inte så att jag tror på att mystiska besvärjelser sätts i verket, liksom. Jag har ju mina vidskepliga tendenser, så vad det gäller till exempel om man ska... Jag har en grej. Varje gång jag ska ha premiär på en ny pjäs, till exempel, så måste jag köpa nya kalsonger och spela i dem, liksom. Ja, K-avrund, det
Det är jag fastnat för. Det är jättejobbigt. Och går jag en gång på A så dunkar jag mig själv 3 gånger i ryggen. Jag hamnade i tvångsbeteende till slut när det var som värst. Att jag var tvungen att gå samma väg och inte andas innan den där stolpen. Och... Jag är väldigt vidskeplig och tror på vissa saker. Och sådär. Och ja, jag tror på vissa grejer. Fast talismanen vet jag inte riktigt om jag tror om det. Jag vet faktiskt inte. Det kanske har funnits någon sån där konstig medaljong någonstans i någon tid. Fast sen jag släppte det där för ett antal år sedan så blev jag mycket mer avspänd. Nej, men det är klart, man har ju sina ritualer. Så man börjar man spåra ur i dem, då kan det gå illa på scen. Så går vi in på scenen till exempel. Och så är allt borta. Det har hänt mig 2 gånger när jag har försökt bryta vana. Så jag vågar inte bryta. Därför gäller det inte att samla på sig för många tricks. Jag har absolut mina idéer om det hela. Basta! Hur det går för polisinspektör Walton i sin jakt på talismanen och vilka som får smaka på talismanens kraft, det får ni se framöver här i TV4. Är det någonting som präglar vår tid så är det girigheten och de som kämpar emot girigheten. Och det där i den brännpunkten så finns historien. Alltså. Vad gör pengar och girighet med människor? Alltså? Titta bara så det gick för oss.